Hon slutade att pussas. Ja, det är mer än 15 år sedan. Och då säger jag, men kan man inte få en puss? Nej. Hur fan kan man leva med en människa och inte pussas? Vad är det för jävla snål alltså? Eftersom jag är motorn i det hela så tror jag att jag har någon slags strategi. Annars så skulle jag inte ha klarat av det här. Jaha, du åker fåglar och allting med här. Ja, den har ju stört på när den hänger. Vadå, vill du ha den, pappa, eller? Okej, fråga. Alltså, principen när man städer eller när man ska flytta och grejer, det är att ta ut allt. De där kan man spara. Vad ska man ha de här till? Den här använder man mikro. Men jag var 20 år gammal då. Och sånt som man beslöt sig för då ändrar sig ju med åren. Men man börjar ju undra ganska snart när hon, så fort hon har flyttat dit, säljer sin säng och skaffar en dubbelsäng. Här är prinsessan på ärten, vet du. Förstår du mina känslor? Jag gillar sofforna och jag har gillat mina gamla fåtöljer. Det är ju ungefär som det är bara sopor. Och det tycker jag känns tråkigt, för mig är det inte det. Jag gillar dem. Man blir förnedrad på olika sätt. Nu åker vi. Då skålar vi med släkten Petterssons Ulriksdalsglas, förhoppningsvis för sista gången. Det var ingen som ville.